välkommen till en ny vlogg. Den här helgen så tänkte jag göra en helgvlogg. Och det är inte vilken helgvlogg som helst, utan det är för att fira min mamma som fyller 60 år. Kan ni förstå vad gammal hon är? Men nu ska jag börja med att hämta mina systersöner. Jag är lite sen, så nu kör vi. Här står han och väntar på sin moster. Ja. Hej. Tja. Barn nummer två. Hej. Hej. Pannkaksmällis. Och titta på travet. Viktiga saker. Med Lis. Ja. Gott. Vem som ringer? Det är din tjej. Alex. Yo, yo, yo! Du är hemma nu! Yo, yo, yo! Jag är hemma nu! Malis födelsedagshelg. You excited? I'm so excited. Oh, good, good, good. Oh, Nico. Okej, en gång till. Så. Finally. Wow. Hoppa join the party. Hey. Vad är det som hände? Men fasta grejerna. Matilda joined the party. Och en syster joined the party. Hey, hey. Welcome. Thank you. Om och leva. Ja. I alla fall i några år till. Ett fyrfaldigt liv för Molly. Hon blir 60 år och har knappt några rynkor än. Grattis på min födelsedag. Tack. Hurra, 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 hurra. Bara bam, bam, bam. Tackar, tackar. Får du filma nu då? Varför ska du filma när vi äter? Du bytte... Det är fel håll. Så här ska de vara. Det är snyggare view så här. Eller så här. På morfar. Minustecken. Alla pökor. Mm, nu är middag. Hej Google. Berätta en läskig spökhistoria. Ett spökskepp kommer lastat. Med vad då? Med ett läskigt ljud. Klara. Färdiga. Kör. 7 sekunder. Det är bra mormor. Open the box, let's see what there is. Barnsäker? Frågetecken, frågetecken. Är du svag eller? Matilda säker. Du håller kameran. Wow.
Hela, tog hon. Det var det värsta. Nu ska vi spela Postkodmiljonären. Och jag kommer vinna, som vanligt. Vad går det ut på? Svara rätt. Och det är det jag gör. Varje gång. Varenda gång. Varje gång. Varje gång. Sluta ljug. Sluta sug. Och så kom Enköpingsfolket. Hej, välkomna. Tack. Enköpingsfolket, join the party. Countryside. Nu är det min favoritårstid. Hello, wine. God morgon. Nu ska vi äta frukost. Kolla på pumpor! Pumpor! Pumpa? Hittat. Nu ska vi plocka pumpor! Ska vi se om det finns några pumpor kvar? Nej, mer surpumpor. Mer surpumpor vinner. Och följer dig på YouTube. Där kan du bli fram! Gud, tänk om det skulle vara så. Så vi ses när vi är i bilen. Eller när vi kommer hem. Hej då! Vi är äntligen hemma. Alltså, vi är inte hemma. Vi är hos mamma och morfar. Det är jättekul. Vi ska vara här över helgen. Nu är det TikToks inspelning. Vi kör den någon gång. Thank you.
peppar vi barnen i dagens samhälle. Vad sa du för något? Sopa, sopa, därför vill vi ropa, sopa, sopa. Ja, så är jag uppväxt om ni undrar. Men hörni, det viktigaste var att man deltog. Ja, det är framförallt kul. Det är jättekul. Det är inte viktigt att vinna. Nej, absolut inte. Vad är en seger? Det är typ ingenting. Jag vet inte om man får vara med. Jag vet inte om ni har upplevt denna gång, så jag vet inte om ni vet hur det känns. Nu är det kul. Så himla typiskt. Jag har fan så tur. Är det vilket glas är störst? Va? Det viktigaste när man äter korv, det är att ha bara senap. Han är mysigt. Bäst! Kolla! Den där. Alla där till den. Nu så är det maskerad till mormors fest. Ja, jag med. Hej Kasper. Nej, Matilda, där Karo. Nej, det är det. Hon är av. Hej Sara. Så här ser jag ut. Hon lyssnar på jag. Jag måste visa dig så här. Hej Ludvig. Skål. Grattis Molly, 60 år. Tackar. Hon äter upp er. Vågar. Yeah. Wow. Shit, alltså vilka vågar. Wow. Shit. När man har barn som fyller 60 år, då är man inte så ung. Något som är tillhörande från den här blomman som du fick igår. 60 bast, men rumpan är fortfarande fast. Schysst. Den där är din. Det blir snacks. Tack. Ni får såna. Nu är det morgon. Middag. Här är vi från Östergötland. Nej, jag är duktig. Du är så duktig du då. Just då. Karo. Vilka du äter? Jag sitter nu då. Här satt väl ingen nu. Nu vaknar vi precis här och våran mamma har gjort frukost. Fantastiskt. Nu blir det... Frukost! Gott. Möns. Tack för att ni har tittat på den här vloggen! Hej!